Idag är det Lucia och jag sitter här med ett tänt ljus. Och som ni ser så är lågan gul. Men kan vi få en låga som är i andra färger? Det ska vi få se i dagens avsnitt. Hej och välkomna till dagens avsnitt av LTHs julkalender. Idag ska vi bränna olika atomslag och se vad som händer när man gör det här. Men till min hjälp idag så har jag med mig Ulf Elvik. Men vi tänkte börja med att fråga er, Ulf, tre snabba frågor. Så vad är det bästa med att vara forskare? Och det bästa med att vara forskare är att mitt jobb är ju helt enkelt att upptäcka nya saker. Mm. Så men, varje dag så ser jag saker som ingen annan har sett. Och det är otroligt spännande. Och du har ju skrivit ett antal populärvetenskapliga böcker som skildrar just den populärvetenskapliga aspekten av kemi. Mm. Hur tror du att man kan öka intresset för naturvetenskap, matematik och teknik hos ungdomar? Att det vi måste göra det är att hela tiden förstå att det här är relevant för oss. Det måste handla om människor. Det är det som är det spännande hela tiden. Vi måste hitta den mänskliga aspekten på allting. Och vad är ditt favoritgrundämne? Jag skulle vilja säga kol eftersom jag är organisk kemist, men det är faktiskt kvicksilver. Alltså, det är så magiskt med en metall som liksom flyter omkring. Det är synd att den är så attraktiv. Jag håller med om det. Då kör vi igång nu. Ja, då står vi här och har löst upp lite olika metallsalter tillsammans med destillerat vatten och etanol. Och här kan vi se de olika metallsalterna. Då så ska vi släcka ljuset och se vad som händer när man hettar upp de här salterna. Så för att förstå varför de olika atomslagen ger ifrån sig olika färger när vi värmer dem så har vi några koncept man måste förstå först. Så här har vi ritat upp två olika ljus, så vi har skrivit rött ljus och blått ljus. Och som ni ser har vi beskrivit ljuset som en våg. Och vi ser också att den här vågen har längre våglängd som vi kallar det, så från topp till topp. Och här från topp till topp. Och ni ser att den här har en större våglängd, det som vi har kallat rött, än den blåa som har en kortare våglängd. Och det som ni också måste förstå är att en kort våglängd har en hög energi. Så det röda ljuset har lägre energi än det blåa. Så den här atommodellen känner ni säkert igen. Där vi har en kärna av protoner och neutroner. Och elektroner som åker runt på skal runt omkring. Nu vill vi egentligen istället att ni ska tänka de här skalen som energinivåer. Så vi tänker istället att vi har två elektroner här. På en viss energinivå befinner sig då dessa elektronerna. Och när vi tillsätter energi, vilket vi gör i form av värme, när vi sätter eld på de olika atomslagen, så kan den ta upp energin och hoppa upp till nästa energinivå. Och detta kallas att elektronen exciteras. Men atomen kommer inte vilja stanna så här, för den kommer vilja ha så låg energi som möjligt. Så när den har möjlighet kommer elektronen att hoppa ner igen. Och skillnaden i energi från att den går härifrån till hit kommer då den skicka ut i form av en våg. Och den här vågen kommer då ha en våglängd som motsvarar ett visst ljus. Och alla olika atomslag har olika bredd på de här banden. De två energibanden. Så om vi tänker att det här hade varit rött, vilket vi sa hade en lägre energi, så hade det här kunnat vara det blåa som har en högre energi. Och när den sen hoppar ner så kommer den alltså också skicka ut energi som är högre. Som har en kortare våglängd. Och det är det som gör att de olika atomslagen skickar ut olika färger. Och då tackar vi dig Ulf Elvik för att du var med i dagens avsnitt. Och vi syns igen imorgon.